träffa en lite annorlunda tonåring klockan 1:30 här på Disney Channel. Då är det nämligen dags för Sabrina. Charlie tar över Superfredag. Förvänta dig galenskaper. Jag vill inte höra ett ord till från dig. Dans. En baby. Hon är ingen bebis längre. Och premiären av Lycka till Charlie säsong 2 klockan 6:10. Samla ihop familjen och häng med på Charlies Superfredag. Denna veckan från klockan 16:30 bara på Disney Channel. Väntan är nästan över. Jag vet vad vi ska göra idag. Jag är redo för den andra dimensionen. Wow. Det här är vad jag kallar att sätta dit. Finns det för filmen Den andra dimensionen. Premiär i oktober på Disney Channel och Disney XD. Här på Disney Channel tycker vi att vänskap är värt att fira. Så vi vill att du berättar för oss vad som gör just din vän så speciell. Och att du nominerar honom eller henne till vår Friends Forever Award. För varje nominering vi får in donerar vi till välgörenhet. Och en nominerad vän som vi tycker har gjort något extra, extra speciellt har chansen att vinna en magisk dag tillsammans med dig. Så gå online nu och ge oss din nominering. Disney Channel Friends Forever. För regler och villkor, se webbsidan. Klockan 16:30 varje söndag visar vi massor av avsnitt från en av dina favoritserier. Kolla in vem du kommer få lära känna lite bättre den här veckan.